Ett stort antal personer påstår sig ha gjort iakttagelser om walkie-talkie-män i anslutning till mordet på Olof Palme. Polisen är skeptisk till många av de här lämnade uppgifterna och menar att det kan vara fråga om missförstånd eller kanske till och med fabricerade uppgifter som har lämnats in av oklara skäl. En annan återkommande synvinkel på den här sammansvärningen som då påstås ligga bakom mordet på statsministern. Det gäller iakttagelser som gäller poliser och polisbilar som har rört sig i det här området vid tillfället för mordet. Bland annat så har man pekat ut poliserna i Södermalmspiketen 3230. Utifrån den iakttagelsen att en av poliserna i den här piketen skulle ha parkerat om sin privatbil i närheten av mordplatsen strax innan mordet begås. Jag hade inte råd med mer p-böter den månaden, utan vi var tvungna att åka in och flytta den för att jag inte skulle få p-böter. Den stod då parkerad inne vid Regeringsgatan. Så att vi gled över på Norrmalmssidan en kort sväng där. Okej, här hoppar du alltså av. Ja, jag tar Folkan och åker iväg. Och när man har hunnit så här långt ner på Regeringsgatan så finns det ingen annat sätt upp till Johannes kyrka och Johannesgatan än att köra hela vägen bort, nästan bort till Östermalms polisstation. Och sen vänster upp på Döbensgatan. Och sen Döbensgatan tillbaks upp mot Johannes. Det var den vägen vi körde. Det tycker jag man ska nästan påtala, va? Att den är faktiskt enkelriktad. Va? Så det går inte att åka någon annan väg. Så det var ingen speciellt skäl till att det blev David Bagares och inte till exempel Johannesgatan? Eller ja, någon det helt är ett enkelt skäl. Det fanns ingen ledig plats på Johannesgatan. Mm. Och det var där jag hade hoppats att hitta en parkering. Och sen öppnar ju klassedörren. Sådär, va? Och sen så säger då chefen, och så säger han så här, jag undrar om jag ska ta och röka, säger han. Så säger vi så här, nej. Och så slår Klasse igen dörren och så åker vi. Så hade han gått ut och rökt, då hade vi ju med största sannolikhet hört skottet. Och då hade mördaren kunnat åka fast med andra ord? Ja, eller så hade vi blivit skjutna också, det vet man ju inte. Men om det nu är så att han sprang den här vägen så hade han ju sprungit rakt i famnen på oss i så fall. Här kommer larmet ungefär, va? Det kommer precis fram i hörnan. Precis här i böjen. Mm. Så vi hade ren gata rakt fram. Det tog 30 sekunder dit. Ja, vi stannar ju precis framför trafikhuset här. Ja. Och då ser man ju att det är någonting, för då är det en ring där. Då ser man en som ligger ner. Sen då så är det en person som börjar att klänga på dörren här, va? På bussen och skriker. Någonting. Vi hör ju inte riktigt vad hon skriker, så att när vi ska öppna dörren här, ja, samtidigt då, så får vi order om att springa ut då. Så är min minnesbild av det här, va. Och då går jag fram till den personen som ligger ner och tittar. Och då ser jag att där försöker man då göra hjärtkompression och så konstgjord andning. Och jag ser det också då när man gör den här hjärtkompressionen att det kommer blod i mun, va? Pulserar ut så här. Precis då när jag liksom lämnar den som ligger ner, va? Då tittar, då hejdar man då en min minnesbild är i alla fall att man hejdar den här ambulansen då där. Och då börjar jag springa då bort, och då ser inte jag de andra, för de har alltså försvunnit bort till, nu är det alltså då massa baracker här egentligen, va? Och sen så de är framme vid trappen, och när jag kommer i fatt dem då har de kommit ända upp då. Vi började ju med att gå fram och trycka upp hissen så att vi kunde se att det var tomt, att ingen gömde sig där inne. Och därefter upp i rulltrappan. För hela rulltrappan upp så finns det små prång ut mot trapporna där man kan ligga och trycka. Och hela tiden visste vi att vi kunde ha en farlig människa emot oss. Så vi måste ju närma oss på ett taktiskt sätt, även om man nu la upp tempot på ett kanske högre tempo än vad man skulle ha gjort vid ett vanligt sök om man visste att någon bara låg och tryckte.
Då kommer en polisbil här upp. Ja, det är kommissariebilen som kommer gatan upp med kommissarie Dalsgård. Och de kommer fram hit och de vill ha mer information om vad som har hänt. De har ju kommit från andra hållet då. Så att vi utbyter information och i samma veva så ser vi en person längre ner på gatan som stämmer väldigt väl på det signalement som först larmades ut. Det första signalementet vi fick. Så att vi ber oss ner dit så fort vi kan. Det visar sig senare vara ett vittne som har följt efter mördaren. Det är hans signalement som har gått ut först. Men tack vare honom får vi också ett kompletterande signalement på mördaren som vi kan larma ut strax efter det. Hela brandstationen var full med byggnadsställningar. Så att vi kommer springa där och så lyser vi då så mycket vi kan och tittar här på den här byggnaden. Så gör vi den bedömningen att här är det troligt att det inte finns någon. Utan då fortsätter vi runt hörnet här. Och så kommer vi in på en kyrkogård som är här. Och strax precis som hörnet här, det är där vi har den här byggnaden som jag trodde fanns kvar. Där vi trodde han skulle kunna ligga gömd då. När vi nu söker David Bagares gata ner så måste vi ju stanna till i varje port. Och titta in, titta bakom och under bilar så att det inte finns någonting här. Och i och med att det var lite snöslask och lite sånt. Så gör vi ju så också med ficklamporna. Vi lyser in i portarna för att se om det har blivit någon smält snö eller någonting efter någon som har sprungit in. Och det gör vi hela gatan ner. Djurfält parkerade sin bil på David Bagares gata 5 minuter före Palmemordet. Bilen användes som sambandscentral. De är ju fantasifulla, det är ju fullt klart. Men frågan är, hur skulle man då ha fått ett meddelande? Och hur skulle jag har flyttat bilen och hur skulle jag få en parkeringsplats? Alla som bor i city vet ju att det finns en ledig parkeringsplats på en förutbestämt ställe. Det händer bara i amerikanska polisfilmer. Varför skulle han parkera den just här då? Varför, hur visste man då att Palme skulle skjutas just där han gjorde? Han kunde ju lika gärna gått åt andra hållet. Han kunde ha tagit tunnelbana. Då hade ju inte det här varit så särskilt intelligent parkerat då. Eftersom man då hade tagit tunnelbana tillbaka till gamla stan. Den intressantaste frågan är väl i så fall, vad skulle min bil ha med det hela att göra? Ja. Djurfält var så nervös av sin medverkan i Palmemordet att han kräktes på David Bagares gata. När vi får jobbet så sitter jag med en nyöppnad Coca-Cola-burk i handen. Och vad gör man i en polisbuss under utryckning med en Coca-Cola-burk i handen? Antingen så blöter man i hela bussen och försöker ställa den ifrån sig eller så sveper man burken. Jag svepte burken. När jag kommer fram och börjar springa, då kommer kolsyran upp igen. Och jag vet inte riktigt varför man gör en affär av det här. Det är egentligen en medicinsk sak. Jag har ett brock på matstrupen som gör att dricker jag för fort så går det i baklås där nere. Poliserna i piket 3230 är delaktiga i en konspiration och var införstådda med att Palme skulle mördas. Ett sånt här stort gäng skulle, om det nu finns en konspiration, skulle ju inte kunna vara tysta, tror jag. Plus att med de belöningspengarna som är i omlopp så skulle det inte heller kunna hållas tyst inom en sån gigantisk konspiration som man målar fram. Ja, vi har fått ytterligare gäster här i studion. Det är Claes Gädda och Claes Djurfält som arbetade den här aktuella kvällen i piketen 3230. Och sedan Olle Minell som är journalist på tidningen Proletären i Göteborg och som har skrivit en bok om detta som med titeln Mordet på Olof Palme och polisspåret, en vitbok. Jag tänkte börja med dig, Olle. Du har ju skrivit en del om just 3230 och deras rörelser under kvällen och är, så vitt jag förstår, höggradigt misstänksam mot dem. Om du vill utveckla det lite. Jo, det är då Djurfälts rörelse tycker jag som reser en del frågetecken. För det är ju själva anledningen till att piketen befinner sig där uppe, det är just flyttandet av bilen. Va? Och Claes Djurfält då kör ju runt höjden. Exakt under den tiden som man själv beskriver som paret Palme går från Grand fram till mordplatsen.
Och du säger i inslaget här att vad har bilen med det hela att göra? Och det kan ju vara detta att man just åker parallellt och kanske har kommunikationsradio, vad vet jag. Men man åker alltså samtidigt som paret Palme tar sig dit ner då. Och det intressanta som är inte bara det att du parkerar, bilen parkeras ju exakt på det stället där vittnet Lars, han som springer efter och jagar mördaren, när han ser sista skymten av vad han tror kan vara den som han har förföljt, det är just vid bilens parkering. Och vidare så är det så att bilen parkeras strax in till den dörr, den bakdörr som leder till där man kommer in till firma Strateg Protector. Det är alltså en kollega till Djurfält och bedriver en firma. Och det är ju då, menar jag, inte vilken kollega som helst, utan den här, vad ska man säga, högerextremistiskt, vi kallar han för UR då, och vapenhandlare som finns där, va. Och om han kan man säga att det är ju han som i Ebbe Karlsson-affären som gör nedslag hos. Man hittar ammunition som kan ha använts vid mord på Palme. Man hittar foto, det gör man nazisthälsning och så vidare. Va? Okay. Och där man även hittar en pärm med filma Djurfält som också är vapenhandlare. Du menar att det här är för mycket av en tillfällighet. Vad säger Claes Djurfält om detta? Som jag sa även i inslaget att, nu vet jag inte hur bevandrad du är här i stan, men det är inte så lätt att hitta en strategiskt placerad parkeringsplats, det är närmast en utopi, en fredagkväll efter löning. Utan jag tog den parkeringsplats som den första lediga plats jag hittade. Jag kan bara säga så, det är kanske svårt att övertyga dig om att det är så, men så är fallet. Ja. Och det är ju det jag menar, det är en tillfällig prova. Och sen det man vet är ju att, om jag fattar om det var snöröjning eller vad kunde det vara som var själva anledningen att de måste placera om den då. Men den placerades ju också om så galet att den är tvungen att forslas bort av gatukontoret och löses ut en månad senare. Ja, det är inte riktigt sant. Den forslas bort därför att det ska bli en byggarbetsplats där. När jag kommer tillbaka en vecka senare är jag på kurs, eftersom jag är skyddsombud så var jag på en sån här bättre arbetsmiljökurs veckan efter. När jag kommer tillbaka står en byggbarack där min bil var parkerad. Jag blev rätt förvånad själv. Du sökte en bil och fann en byggarbetsplats. Men jag måste fråga dig, Olle, vad är det för konstigt med den här bilen? Hur menar du att den skulle kunna förekommit i ett eventuellt mord på en statsminister? Vilken funktion skulle den fylla? Den skulle kunna ha den funktionen att ha samband med de andra walkie-talkie-rörelsen som sker. Och kanske visa hur paret Palme går, om de går upp, det vet inte jag, men det är en möjlighet i alla fall. Jo, men den här parkerade bilen, skulle den vara någon slags sambandscentral eller? Nej, det kan inte jag veta, utan jag konstaterar att bilen parkeras där den görs, va? Och det är det som jag har velat att Ulvebo om, att man måste titta vidare på det här. Alltså det är så många tillfälligheter som faller samman som gör att man måste ifrågasätta 3230 syfte uppe på höjden. Och det är ju flera saker, va. För exempelvis Djurfälts beskrivning om mötet med vittnet Lars, det stämmer inte alls med vittnet Lars uppgifter. Det första förhöret som hålls med vittnet Lars, det hålls 2 timmar efter mordet på Olof Palme. Och då säger han att när han kommer upp på gatan där så ser han inte vart den här mannen har försvunnit, utan han frågar då 2 andra vittnen och de pekar då ner för David Bagares gata. Det är långt senare som han kommer med de här uppgifterna att han skulle ha sett gärningsmannen, ja just det. Och vi tycker väl att det är lite bestickande kanske. Hur känns det att vara föremål för den här typen av diskussion kanske vi då ska säga? Jag kan väl säga först, jag har ju läst det där dravlet som står i den där boken. Jag kan väl säga att det är inte mycket till sanning som står där i. Va? Utan det man väl fått lite sant är att vi hade rätt radionummer, att vi var de personerna i bussen. Va? Men för övrigt sen så är det inte mycket mer sanning. Va? Jag tycker att en journalist då som publicerar någonting, varför kan höra av sig till oss först. Jag vet inte, ni har ju era etiska regler, men de kanske inte gäller dig. Va? När vi påstår saker och ting så måste vi kunna stå för det. Det tycker jag med att du ska göra. Mm. Att det minsta man kan begära det är att du tar kontakt med oss, frågar ut. Här skriver du någonting som inte är sant. Alltså.
Men du har, du har inte försökt prata med Claes Gädda och Claes Djurfelt? Nej. Hur kan du då skriva en hel bok och insinuera såna här saker? Jag insinuerar inte någonting. Jo, det gör du. Det är väl precis vad det du gör. Det är väl inte. Jo, det gör du. Det är... Jag redovisar en massa fakta som är tillfälligheter. Ja, och det en del är fakta, ska, en del är åsikter. Han ska undersöka. Och en del saker stämmer inte alls som du skriver. Nej. Och din uppgift stämmer inte med Lars vittnesuppgifter. Nej, det är riktigt. Nej. Och det är bara för att göra dem inte det. Men du kan ju inte ens skriva rätt fakta och rätt namn på de olika platserna. Hur kan du då vara så säker på vad alla andra människor säger? Och du kunde ju faktiskt ha tagit kontakt med oss för att reda ut vissa faktauppgifter som nu står med stora frågetecken för att insinuera att vi som yrkesmän, som poliser, har till uppgift att upprätthålla något annat. Insinuerar du att vi är inblandade i ett mord? Det kan vara så. Jag säger att det blir utredd. Det är så pass allvarligt tycker jag. Jag får fråga. Hans Ölvebro sitter ju här. Vi kan ju ställa frågan till Hans. Har ni tittat på detta med 3230s agerande under kvällen? Självklart. Det gjorde man mycket tidigt i utredningen och tittade på alla rörelser som polismän och polisfordon har haft i det här området. För att se om, för det första, någon av dem kan ha gjort en iakttagelse som kan vara avgörande för utredningen. Men också när de här anklagelserna börjar komma in om att poliser skulle vara inblandade så har man självklart kontrollerat och tittat på vad folk har sagt. Jag menar, det som den här piketbussen har gjort, det har de ju redovisat. De har blivit hörda och förklarat alla de omständigheter som de har gjort. På det sätt som vi har sett i den här rekonstruktionen som har spelats in. De här Och när jag ber att få ut exempelvis förhör i palmutredning och med Claes Djurfelt så får för svaret att han inte är hörd. Vi hördes ju kort därefter. Fick ju lämna skriftliga berättelser. Och sen det är intervjuer. Ja, jag är hörd vid flera tillfällen. Okay. Det enklaste hade varit att du hade vågat prata med oss, men det kanske inte törs. Jo, det är klart att det gör det. Men okej, vi lämnar den biten. Uppenbarligen är ju att ni inte har pratat med varandra eller att Minell har pratat med. Jag tänkte fråga dig, Claes. Det sägs ju här att du är... Vilken av oss? Claes Djurfelt. Det sägs att du är högerextremist. Vad har du för kommentar till detta? Nej, det finns ju inte ett spår av sanning. Jag har aldrig och kommer aldrig att bli någon form av extremist på något sätt. Jag har jobbat politiskt i min ungdom och det är möjligt att Minell anser att det är extremt. Men jag råkar nämligen tillhöra ett av de demokratiska partierna som finns i riksdagen. Moderata samlingspartiet var medlem i ett tag. Men han är inte med och ansåg att jag skulle inte vara politiskt aktiv som polis därför att jag anser att man ska vara opartisk. Okej. Jag tror vi kommer inte längre nu. Vi är strax tillbaka. Ja, finns det vittnen som säger att Dårdskåd har varit i Kungsträdgården? Jag har inte försökt att ta reda på det. Nej, har du undersökt det? Poliserna i piketen 3230, de var inte den enda polisbil som befann sig på platsen. Utan på den här platsen så fanns även poliserna i 1520, en så kallad befälsbil från första vaktdistriktet Norrmalm. Och om poliserna i 1520 så har det då hävdats att de skulle haft förhandsinformation om mordet och att de skulle ingå i en högerextremistisk konspiration. Poliskommissarie Christian Dalsgård som är befäl i bil 1520, han befann sig vid Kungsträdgården när mordlarmet kommer. Här uppfattar vi larmet om att det är skottlossning på Sveavägen. Samtidigt hör vi att man frågar efter radiobilar. Jag uppfattar att man har en piketbuss liggande på Berida Barngata som går mot platsen samtidigt som en piketbuss anmäler sig ifrån Norra Barntorget. Och när jag kommer ut här på Hamngatan och är i höjd med NK, då hör jag Söderströms röst som säger att 2520 är på plats. Och därefter är det ganska tyst på radion. Vi kör alltså Hamngatan fram här och vrider in höger Regeringsgatan. Och under den här sträckan som ju går ganska fort händer ingenting ifrån radion. Vi väntar fortfarande för en komplettering
Jag har inte själv anmält att jag åker mot adressen för att inte störa den radiotrafik. För det viktiga för mig är att få en komplettering till det tidigare larmet om något har hänt, om någon gärningsman har gått därifrån. Nu är vi framme vid David Bagares gata och här vrider vi vänster. Och gatorna är i stort sett tomma. Det är tomt här. Det enda jag ser det är en mansperson som kommer just på den här, i höjd med den här adressen, som kommer gående ifrån, uppifrån Malmskillnadsgatan och ner mot Regeringsgatan. Han gör ingen tecken av att påkalla vår uppmärksamhet, varför vi fortsätter fram mot Tunnelgatans öppning. Här kommer piketpoliser plötsligt uppspringande med dragna vapen. Jag vill minnas att det var 4 stycken. Jag stannar till i stort sett mitt i korsningen, öppnar dörren och pratar med mina kollegor som kommer här. De talar om och jag frågar vad är det som har hänt. Vi vet inte, det är en skottlossning. Det är en livlös man som ligger ner på Sveavägen. I övrigt vet vi ingenting, men att gärningsmannen har sprungit Tunnelgatan upp av trapporna. I det här sekvensen så säger jag det att jag såg en man som gick här ner på David Bagares gata. Den måste vi lyssna med lite närmare. Vad är det som har hänt? Jag vänder upp och går ner mot och han ser det här där nere och kommer upp emot radiobilen. Och i stort sett 30 meter ner på David Bagares gata kommer mannen fram till radiobilen. I stort sett i den här positionen går jag ur bilen och pratar med vittnet. Han uppger för mig att han har hört en skottlossning ner på Tunnelgatan i höjd med Sveavägen. Sett en mansperson springa förbi. Han uppger att han inte sett honom framifrån, utan han har bara sett honom som en skugga först och sen har han hängt honom i trappen upp. Och då har han fått en uppfattning från ryggen hur han är klädd. Med bland annat en blå dunjacka, keps, vill jag minnas att han uppgav han hade som huvudbonad. I det här läget riktar jag upp radion och talar om att jag är på plats och att vi har en man som har hängt efter en gärningsman nere ifrån en skottlossning på Sveavägen. Och jag går ut med signalementet på radion. Jag beordrar en av de här piketpoliserna att ta med vittnet ner till piketbussen för förhör och jag åker bort emot Mäster Samuelsgatan. När vi befinner oss på den här platsen med Mäster Samuelsgatan, Hamngatan är det som passeras under här, uppfattar jag att det är Olof Palme som är skadad och ligger på Sveavägen. Och den känslan man får då, den är väldigt svår att beskriva, för det är så det kryper igen och man börjar tänka. Min första tanke det är det, då är det inga problem, då har vi livvakterna efter någonstans. För vi vet ju att Palme hade personskydd som, och det har han alltid haft. Så det var liksom att problemet var kanske inte så. Att få tag i gärningsmännen. Jag beordrade min chaufför att köra ner till Sveavägen, Tunnelgatan, för att biträda Söderström med eventuellt arbetsledning där nere. På trottoaren här framme vid Dekorima står kommissarie Söderström med sin bil och på gatan står då de här två piketbussarna. Jag går ut och pratar med Söderström för att få en direktiv om vad han förväntar sig för arbetsuppgifter av mig. Och han är engagerad i att med samtal med radion och varför jag inte får några konkreta besked av honom. Det är helt uppenbart att Söderström var påverkad av dels att han hade upplevt en människa ligga blöda, dels att han senare förstod att det här var landets statsminister som låg blödande, döende framför honom. Det är en naturlig reaktion. Även en polis reagerar i ett sånt här läge som en människa. Och påverkas naturligtvis.
Söderström var nog i en stresssituation när jag träffade på honom. Poliserna i bilen 15:20 säger att de var i Kungsträdgården vid 23-tiden. Men ett vittne har sett deras bil vid Drottninggatan. Jag har svårt att gå i svaromål på det vi anklagas för det är så horribelt gentemot, som min chaufför säger, att vi vet vad vi har gjort den här kvällen och vi vet vad vi har varit. Poliserna i bilen 15:20 skyndade till kvarteren bakom mordplatsen för att hjälpa mördaren att fly. När jag hör att man har täckt upp dels en sträcka ner från Norra Bantorget och dels sträckan ifrån Sveavägen, det vill säga Berida Barnsgata, då finns det ingen anledning att jag väljer samma väg, utan då väljer jag en tredje väg för att eventuellt, om detta är någonting, vi vet ju fortfarande inte, det är ju helt enkelt att täcka en eventuell flyktväg. Poliserna i bilen 15:20 var delaktiga i en högerextremistisk konspiration som planerade och utförde mordet på Olof Palme. De program och det som var, det var ju att man hela tiden försökte misstänkliggöra i stort sett allt. Konspirationsteorin fanns, man gjorde gällande att det hade någonting med... Jag har snart glömt bort allting, men med vissa falanger inom polisen. Och för det första är jag helt opolitisk, har aldrig deltagit i några politiska möten. Och jag så är de här anklagelserna som helt absurda. Och det är väl det vi försöker, genom att uppträda i det här programmet, försöka rentvå oss för att vi... tycker nog att fortfarande ringer alltså folk till mig och min familj från Sverige, från Norge, och ifrågasätter vissa av våra ageranden den här kvällen på grund av att det har vinklats felaktigt. Vi måste ju gemensamt försöka att få fast en gärningsman och inte som tidningarna försöka skälpa vårt arbete i den jakten. För ingenting är oss mer varmt om hjärtat än att få fast den gärningsman som mördade Olof Palme. Ja, Christian Dalsgård, nu är du på plats här i studion. Jag tänkte önska dig välkommen hit då. Jag tänkte börja med en fråga själv. Det gäller vittnet Lars. När du kör upp för David Bagares gata efter det här larmet så ser du vittnet Lars komma i motsatt riktning. Och du observerar honom. Vad jag tänkte fråga är, varför hoppar du inte ut och stoppar honom? Ja, det är helt riktigt. Vi vet ju fortfarande inte vad som har hänt, om det har hänt någonting. Vi har fått ett larm om en skottlossning, att flera fordon är på väg mot platsen. Men vi har inte fått komplettering på radion ännu. Du har inget signalement på? Det finns överhuvudtaget ingenting. Det finns ingen gärningsbeskrivning mer än att det har varit skottlossning. Det är egentligen det vi kör efter. Du vet att det har varit en skottlossning, du vet inte vem som är skjuten och du vet inte hur han ser ut som har gjort det, Erik? Ja, det vet. Okej. Jag har en annan fråga också. Det har sagts att du skulle egentligen inte ha tjänstgjort i Norrmalm på den här kvällen, utan att du skulle haft din ordinarie tjänstgöring, den är vid Södermalms polisdistrikt. Det är riktigt, jag hade min grundplacering vid Södermalms polisen som vakthavande befäl. Men jag var inne i en svarmålsperiod, det vill säga jag svarade i högre tjänst. Och hade tjänstgjort flera månader på ett sådant kommissariesvarmål på Norrmalm. Och det är en naturlig led i den utbildning vi hade för att bli kommissarie. Och just den här kvällen så är du placerad då som yttre befäl i Stockholm City. Ja, jag var tjänstlistplacerad så att säga. Just det. Din chaufför har man också undrat över. Du hade fått en chaufför som en yngre polisman som dels så har han gjort ett 21 timmars arbetspass totalt när han går av senare på kvällen. Dels så känner han några av de här poliserna som har utpekats i andra sammanhang. Det har till och med antytts att det var chauffören som bestämde i bilen 15:20 den här kvällen. Vad har du för kommentar till det? Ja, det låter absurt. Jag kände inte chauffören tidigare. Det är ju så att det är ett stort polisdistrikt, Norrmalmspolisen, och planeringen görs av en planerande polisinspektör dagen innan det här arbetspasset. Vem som är min chaufför, det vet jag i stort sett först när passet börjar. Olle Minell,
Du är kritisk även till 1520 och deras närvaro här. Om du skulle kunna utveckla det kort, vad är huvudpunkten i dina misstankar mot 1520? Ja, kort kanske är svårt, men om man kan ta det som jag tycker är viktigast då, det är ju tiden. Och det har ju gjorts rekonstruktioner med Lars från det han hör skotten och hans jakt efter den förmodade mördaren då upp för trapporna nedför då vi bågade skata och till han ser kommissarie Dalsgårds bil då dyka runt upp runt hörnet från Geringsgatan. Ja, lite tydligare kanske. Jag förstår vad du menar. Du menar att de var där för tidigt? De var där för tidigt och där kan man, när man lägger till Lars tid för att till han ser Dalsgårds bil komma upp så har det gått ungefär 2 minuter. Och det innebär alltså att bilen enligt Dalsgårds uppgift då skulle vara där ungefär 23-25, men han dyker faktiskt upp 23-23, så de är där för tidigt. Alltså det stämmer inte uppgifterna, Dalsgårds uppgifter gentemot vittnes Lars. Okay. Har du undersökt detta? Ja, just precis min fråga. Hans, ni måste ha tittat på detta, försökt rekonstruera de här tiderna. Om det är som Dalsgård säger här så kan de ju rimligtvis, om vi tänker oss att larmet går ut 23-23, och att de kör ganska fort så kan de väl vara då på plats någon gång 23-24, 23-25. Och om det är som vittnet Lars säger att han har hängt på en bortspringande gärningsman och sprungit ett par hundra meter när han träffar på Dalsgård och hans bil. Och när Dalsgård också säger sig ha observerat honom. Då måste han ju ha rört sig förskräckligt långsamt. Någon av de här personerna, de här beskrivningarna går inte ihop. Tittar man på hela materialet så går det ihop. Så det finns inga anledning att misstänka. Hur får du ihop det? Ja, precis. Av det skälet att rör sig inte på det sätt som det kanske framgår. Han springer inte. Han är mycket försiktigt innan han överhuvudtaget börjar röra sig upp för trappan. När han kommer upp på trappan och får direktiv ifrån dem han möter var mannen kan ha sprungit, så rör han sig väldigt sakta David Bagares gata ner, vilket ju styrks av Dalsgård iakttagelser. Men detta är ju noga rekonstruerat med Lars och han har under ed gått rekonstruerat den tidsrymden som det tar för han. Mm. Och den är 2 minuter och då hamnar du på 23-23 och Dalsgård kan inte vara där. Ja, men nu är han där ändå. Men, ja, för tidigt. Men Lars är enligt egen utsag och under ed, det ska vi undersöka, så anser sig Lars vara snabbare än vad polisen anser honom vara. Och Lars menar alltså att han med full fermitet och omedelbart så har han tagit upp jakten på den gärningsman som han just har sett skjuta på 2 personer. Och om jag tolkar dig rätt, Hans, så tror inte ni att det är sant, utan ni tror att han utav enkla mänskliga skäl har tagit det ganska lugnt. Mm. Mycket lugnt. Jag menar nog att det finns starka mänskliga skäl till att han säger att det är på ett visst sätt och inte på ett annat. Det ligger så att säga i hans intresse att beskriva att han har gjort ett ganska snabbt ingripande. Hur som helst med detta så pratar vi då alltså om tider i storleksordningen någon minut eller kanske ett par minuter. Sammanfattningsvis, är inte det ett ganska tunt underlag för att komma med de här påståenden som du gör, som ju ändå är ganska häftiga? Att man så att säga pekar ut ett stort antal poliser som är inblandade i det här attentatet? Nej, det finns ju, det är precis samma som när vi pratar om 3230, att det finns en mängd andra tillfälligheter som blir så många som går över i en annan kvantitet. Som undrar egentligen, vad är själva syftet? Är det en cover-up som 1520 är på med? Jag tror, ja, Hans. Ja, man drar ju in då iakttagelser av polisbilar som egentligen inte är polisbilar. Man pratar om Drottninggatan, det är en väktarbil som den här kvinnan har sett. Det är fullt klart genom den utredning som har gjorts. Det är inte en polisbil. Och det kan i alla fall inte vara Dalsgård eftersom det finns vittnen som säger att han har varit i Kungsträdgården. Mm. Okej. Okay. Och finns det vittnen som säger att Dalsgård har varit i Kungsträdgården? Jag har inte försökt att ta reda på det. Nej, har du undersökt det då? Har han träffat någon från den här som byggde rampen? Det finns vittnen som har sett Dalsgård i Kungsträdgården. Och jag tror inte att vi kommer längre just nu i den här delen. Utan jag tror att vi ska gå vidare. Och det första polisspår som presenteras rent konkret, det är uppgifter om att 2 stycken påstått högerextremistiska polismän kända från media skulle ha observerats på buss 43
nära mordplatsen några minuter efter mordet. Och frågan gäller alltså på vad sätt de ingår i en eventuell konspiration mot statsministern för att ta hans liv. Och den som gör den här iakttagelsen om polismännen på buss 43, det är dels författaren och tv-producenten Lars Krantz, dels också chauffören på buss 43, och den historien tänkte jag att vi skulle titta på nu. Lars Krantz och busschauffören Peters berättelser finns skildrade i böckerna Ett verkligt drama, skriven av Krantz själv, och Polisspåret, skriven av privatspanaren Sven Amer. Peter berättar att misstänkta händelser inträffade på buss 43 redan en dryg timme före mordet. Enligt Peter steg en kortare mörk man och en ljushårig kvinna ombord på bussen vid 22.15. Så här lyder Peters berättelse. Kvinnan var mycket bred och kraftig. Jag har senare kommit fram till att det var en man utklädd till kvinna. Peter blir nyfiken på mannen och kvinnan och tycker att de beter sig mystiskt. Han iakttar dem i backspegeln under färden. Mannen och kvinnan åker med två hållplatser och stiger sedan av vid Stureplan. Peter fortsätter att köra mot ändhållplatsen Tanto på Södermalm där han vänder. Så småningom närmar han sig centrum igen via Slussen på Gamla stan. Strax efter klockan 23 kommer han fram till Karl XII:s torg. TV-producenten Lars Krantz är nära att missa bussen. Krantz har varit på teater på Skeppsholmen och är på väg hem. Han sätter sig ganska långt bak i bussen. Buss 43 åker mot Norrmalmstorg. När Olof Palme skjuts befinner den sig ungefär vid Stureplan, bara några kvarter från mordplatsen. Ungefär två minuter efter mordet kommer bussen fram till hållplatsen Eriksbergsgatan. Precis när bussen ska åka löser sig två män från en port och springer fram till bussen. Männen stiger ombord men plötsligt ångrar sig den ene och vill få med sig den andra ut igen. Männen blir stående en stund och passagerarna börjar undra vad som händer där framme. Peter ser att en mörke har peruk och känner igen männen som samma personer som steg på bussen förklädda vid 22.15-tiden. Så här beskriver Lars Krantz samma händelse i sin bok. Det var något rabalder där framme. Någon går in och sätter sig, men bussen kör inte. Det står en man på fotsteget. I handen har han ett paket med gråblå plast. Tre dagar senare ser Krantz den mörkhårige mannen igen. Han känner igen honom som polis och tar kontakt med Palmegruppen. Den polis som Lars Krantz säger sig känna igen, den polisen är identisk med den polis som vittnet Jerker, som vi har sett tidigare, säger, som han namnger och säger sig ha sett tala i en walkie-talkie ett par minuter före mordet. Samtidigt så är det så med vittnet Jerker att den polis han beskriver är icke identisk med den han namnger, utan det är en annan polis som är nära vän och kollega till den polis som han namnger. Det kan ju låta lite komplicerat detta, men så är det. Båda de här poliserna, vi kan kalla dem för P och T. Vi har frågat naturligtvis om inte de ville vara med här ikväll. Men de har avböjt. De tycker att den här saken har inte med dem att göra. Den har fördystrat deras liv under många år. Och man har bland annat varit inblandad i ett antal förtalsmål som man också har vunnit mot Internationalen, Norrskensflamman och Proletären, där Olle Minell, som vi såg nyss, arbetar som journalist. Lars Krantz har vi också försökt att få hit, men han vill inte komma. Och detta av två skäl. Dels så hans ersättning, han vill ha 50 000, det anser vi oss inte ha råd. Men viktigare ändå, han har idag övergett polisspåret. Han menar att detta är ett villospår och förklaringen idag en annan. Olof Palme har mördats utav medlemmar av sin familj. Och runt detta, för att dölja detta faktum, så finns ett hundratal personer som är deltagare i en större komplott. Däribland jag själv, före detta utrikesministern Sten Andersson, Hans Holmér, Jan Guillou, Hans Ölvebro. Vi har kontaktat busschauffören
som heller inte vill vara med, och han har idag en något annorlunda version av vad han säger sig ha sett. Jag kan ju inte svara, men sagt det, jag har inte sett de här två herrarna i verkligheten. Jag vet ingenting om vad jag har sett och inte har sett. En som har ändrat sin syn på saken och en som säger sig icke längre ha sett någonting. Ett av de intressantaste spåren i det så kallade polisspåret som kommit fram under senare år, 93. Det kommer från två finländska kvinnor. De säger sig ha gjort följande iakttagelse några minuter före mordet på Palme. De har sett en man som de känner igen. Mannen har talat i en kommunikationsradio och han står på den plats där statsministern strax kommer att mördas. Ann-Kristin och hennes väninna hade varit på bio kvällen den 28 februari. Medan de väntar på pendeltåget svänger de in på Sveavägen för att titta i skyltfönster. Några minuter före Palmemordet kommer kvinnorna fram till Tunnelgatan där en man står och väntar. Ann-Kristin känner igen mannen och frågar på finska. Ett blänkande föremål under mannens ena arm skrämmer Ann-Kristin och väninnorna går snabbt från platsen. Kvinnorna korsar gatan och hinner inte gå många hundra meter innan de hör skott från Tunnelgatan. En av kvinnorna vill gå tillbaka för att se vad som hänt, men den andra drar henne därifrån. På vägen mot pendeltåget passerar Ann-Kristin och väninnan mordplatsen på nytt och ser en folksamling vid Tunnelgatan. Men de går inte fram utan fortsätter mot pendeltågstationen. Det som gör kvinnornas iakttagelse på mordplatsen sensationell var att en av dem tyckte sig känna igen Dekorima-mannen från ett gym i Upplands Väsby där hon tränade under åren 1983-84. Men hon kunde inte minnas hans namn, bara att det var finskt och bestod av två korta ord. När kvinnorna dagen efter fick höra om Palmemordet blev de rädda att bli inblandade och tog löfte av varandra att inte berätta om saken för någon. Löftet hölls tills för några år sedan när en av kvinnorna anförtrodde sig åt en tillfällig bekant på en finlandsbåt. Bekanten tog kontakt med journalisten Olle Alsén som i sin tur kontaktade polisen. Alsén började också på egen hand utreda vem Dekorima-mannen är. Enligt Alsén pekar spåren in mot polishuset. Två olika män har varit aktuella som Dekorima-mannen. Först en polis i 35-årsåldern, senare en narkotikaspanare i samma ålder. Okej, Olle Alsén, välkommen hit. Mm. Vad är det som får dig att tro att Dekoriman-mannen skulle vara polis? Ett av de tips som jag hade och som jag försökte kolla på gymmet och där det då fick viss positivt respons i den meningen att en och sen ytterligare en person tyckte sig känna igen mannen. Han råkade vara polis. Hans Ölvebro, om jag fattade saken rätt så satte du till en början ganska stort hopp i det här tipset. Ja, när vi fick höra att det var människor som hade pratat med den man som senare då skulle ha skjutit Olof Palme så var det ju väldigt intressant. Och vi la ner stora resurser till att börja med när vi... För det första var ju inte flickorna speciellt välvilliga att ställa upp så det fordras en hel del övertalning. Men när vi äntligen då hade pratat med båda två och hört dem ordentligt och såg vi då en möjlighet att komma vidare genom det här gymmet där då den ena kvinnan sa sig ha känt igen mannen. Från 83-84 då när hon gick där och tränade. Okay. Och det fanns då en bekant som skulle kunna bekräfta detta för oss vem det var som hon hade sett. Mm. För det var den mannen, träningskamraten till kvinnan, som skulle känna namnet på mannen. Det visade sig sen när vi då pratade med den här mannen att han överhuvudtaget inte kände igen historien. Hon hade aldrig frågat honom om något sådant. Okay. Är det också skälet till att ni idag är något mindre entusiastiska inför det här vittnesmålet? Ja, beskrivningen på den man som kvinnorna har sett och utanför Dekorima överensstämmer inte med vad övriga vittnen har uppgivit när det gäller mördaren.
vi har inte lagt åt sidan på något sätt, utan vi försöker identifiera den man som den här kvinnan känner igen. Men utifrån de uppgifter hon har lämnat hittills har vi inte kunnat göra det. Men jag vill poängtera, det finns överhuvudtaget ingenting i flickornas berättelse som skulle peka på att det skulle vara en polis. Vi är strax tillbaka och då ska vi återkomma till just detta. Det kanske senaste väsentliga inslaget i det så kallade polisbordet.